Välkomna ska ni vara till Persiska viken och denna titt på AV-8B Harrier. En renodlad attackkärra för de som vill färdas lite snabbare och smidigare än en A10 Warthog. Men samtidigt också använda lite mer smarta vapen och stanna längre tid över målet än i en AJS-37 Viggen. Det är helt enkelt det bästa och det sämsta från två olika världar med vissa unika egenskaper. Som ni ser så står vi inte på ett flygfält utan vi står i en hamn. Anledningen till att vi gör det kan man spekulera om. Men detta är således min crew som ni kan se på deras fina jackor där. I vilket fall som helst så kommer vi att starta härifrån. Vi kommer att flyga till en ö där insurgenter har tagit över den lokala flygplatsen som användes för drönare. Och de här drönarna får inte hamna i fiendens händer. Således kommer vi som fredsbevarande styrka i området att agera och slå ut dem. Innan vi börjar så vill jag också introducera en av de lite mer unika detaljerna med Harrier, vilket är sidearm-roboten. Den här signalsökande roboten är byggd ifrån ett Sidewinder-chassi och är i en ombyggd AIM 9 Caesar, det vill säga den radarstyrda versionen av Sidewinder som i princip ingen använde och som ingen tyckte om. Den fick nytt liv som signalsökande robot och det finns inga kvar i lager. De har alla använts, men tanken var i alla fall att helikoptrar och lätt attack skulle kunna bära med sig en mindre signalsökande robot för självförsvar. Och det är således vad Harrier har fått. Harrier kan alltså bära med sig 4 av dessa om jag inte missminner mig. Men de kommer till priset av att man då inte kan bära med sig Sidewinders. Idag så kommer vi bära 2 stycken sidearms och 2 stycken raketkapslar. Vi kommer att använda sidearm-robotarna för att slå ut radarstationerna på en. Och raketkapslarna för att slå ut drönaren. Anledningen till att vi flyger med sådan lätt last och bara halva normala bränslemängden är för att vi kommer starta vertikalt, vilket är en annan av Harriers fina egenskaper. Harrier har, som ni kan se, gett ut blåst som går att vända och vrida på. Detta är inte någonting man bör göra i flygning, utan är någonting som är helt gjort för start och landning. Vill man starta vertikalt, ja men då tar man dem, då vrider man dem helt enkelt vertikalt. Vill man ha en lite mer kortare startsträcka helt enkelt, då vrider man dem sidledes. Det här är till exempel den bästa lösningen om man ska starta eller landa med tyngre last. Men vi kommer idag demonstrera vertikal start. Vi får se om det blir demonstration av vertikal landning i alla händelser. Så, när man väl fällt ner utblåsen, då är det dags att fälla ner klaffarna. Och vi är redo. Vår totala vikt just nu är ungefär 65% av vad Harrier klarar av. Och det är lite i högsta laget. Vi ska ställa in bingo till 1200 totalt. Full gas! Det stiger väldigt bra. Ställ in. Och man kan inte bibehålla det här hur länge som helst och fortsätta vara stabilt. Utan allt eftersom så fortsätter man vinkla utblåsten. Och till slut så har man en lagom stabil flygning. Och kan fälla upp klaffarna. Och svårare än så är egentligen inte att starta vertikalt. Det kräver lite övning att hålla planet
stabilt i luften. Men det är egentligen inte några problem på så vis. Vi drar av lite på gasen. Planets cockpit kommer vara bekant för alla och en var som har flugit med F-18 Hornet. Men det förtäljer ändå inte riktigt hela historien då planet är lite av en mismatch. Det finns även vissa analoga instrument och vissa av de andra detaljerna är lite säregna. Men till det stora hela så är båda systemen snarlika. Vilket utan tvekan underlättar. Vi kommer att fortsätta mot ön där vi ska utföra vårt uppdrag. Harrien är relativt snabb, men det är inte ett flygplan som du bör använda om du har bråttom dit du ska. Då är Viggen mer din kopp te. Men ändå så går det att flyga kärran tillräckligt okej för att man ska kunna undvika de mest grundläggande hot. Vilket är lika bra det. Det finns inte mycket pansar på den heller. Harrierplanen är för övrigt tillbakadragna ifrån den brittiska försvarsmakten där de påbörjade sin tjänstgöring, och så vitt jag vet så är det bara amerikanska marinkåren som flyger dem. Och de är synnerligen trevliga flygplan, om en rätt olycksbenägna. Vi har kontakt klockan 12, så vi kommer att gå över till markstridsläge. Vi kommer att slå på våra sidearms. Vi bekräftar att vi bara tänker avfyra en. Och vi påbörjar sökningen. Det är lite synd att sidearm har ett så irriterande ljud. Därför att man kommer behöva ha sidearm fönstret uppe tills dess att man får en låsning på den ansvarige radarpositionen. Så där, då har vi också armerat våra vapen. Vi kommer inleda anfallet med två stycken sidewinders, sidearms mot radarstationerna, och sen så kommer vi gå in för att nedkämpa drönarna så att de inte faller i fiendens händer. Där! Vi har kontakt med en radarstation. Vi väntar tills vi är på 7000 blankt innan vi skjuter. Magnum! Roboten är iväg! Man får akta sig för att dubbelbekämpa ett mål. Det är inte alltid som man kan få sidearmen att övertalas att lämna ett mål i fred. En som man slänger bort. Vi får helt enkelt vänta på att den första sidearmen har träffat målet innan vi påbörjar spaningen efter mål nummer två. Där har vi mål nummer två, Magnum! Som sagt, mycket enkel signalsökande robot att använda. Det är i princip bara peka åt rätt håll och skjut. Har dock inte världens största stridsspets och saknar i viss mån nödvändig guidance. Så att som ni ser där så svängde den inte riktigt det den behövde för att ständigt slå ut nästa sajt. Så då väljer vi helt enkelt våra attackraketer för nästa vända. Vi kommer att vilja avfyra fyra stycken i taget med CCIP-metoden. Mycket av det här går att även att inspektera på Stores-menyn. Men jag föredrar i alla fall att göra inställningarna analogt. Till skillnad från Hornet så är det bara ett begränsat antal inställningar som kan göras digitalt.
generellt sett så är de flesta inställningarna analoga. Vi kommer gå in för ett raketanfall. Håller koll på bränsle så vi inte stannar för länge. Där har vi drönarna. Alla raketer är använda och klara. Vi rör oss härifrån. Uppdraget slutfört. Jag tycker vi skräpar ner lite i Persiska viken och fäller våra raketkapslar. Vi kommer nu att återvända och försöka oss på en vertikal landning. Jag vill dock förvarna att just de vertikala landningarna är mycket svårare än de vertikala starterna. Därför att när det kommer till att starta så handlar det mycket om att hitta rätt rytm. Och när man väl har gjort det så går det att göra på samma sätt. Att du har inte liksom en punkt som du behöver få ner kärran på, så att säga. Så det finns inga garantier att jag kommer klara av en vertikal landning. Jag tror bara jag har klarat av det några få gånger. Och det viktigaste är väl då att hålla en relativt låg hastighet när man kommer in. Därför att du kommer vilja ha en relativt låg hastighet när du börjar ändra flödet på dina jetstrålar. Så, trimningen lämnade lite att önska, men jag tycker mig se hamnen vi lämnade där bortifrån. Så vi ska väl tillbaka dit och se vad de närliggande bilarna har att säga om oss. Vi slår av AG-läget. Vi säkrar våra vapen. Fart ligger på Mach 0,64. Justerar trim. Vi kommer göra en kort sväng över hamnen. Ska bara kvittera att vi är på väg åt rätt håll och det är vi. Så det är inga problem på den punkten. Och sen så kommer vi antagligen inte försöka landa rakt på. Utan vi kommer att antagligen nöja oss med om vi lyckas landa någonstans i närheten. Sen får väl de boxera kärran till rätt ställe. Vi ligger okej med bränsle. Vi har inte slösat allt för mycket. Just, vi ligger på totalt runt 2000 kilo. Och det är en helt okej mängd.
När man landar vertikalt så är det också viktigt att tänka på att du vill ha relativt hög throttle så att planet bromsas in. Men du kan inte ha så pass hög att du är på väg uppåt. Dessutom måste din exponeringstid vara relativt låg. Vi fäller ner klaffar och trimmar om plan. Fart är nu 0,38. Påbörjar initial vinkling av utblåsen för att ytterligare sakta ner planet men ändå försöka hålla den någorlunda i luften. Jag hade hoppats på att vi skulle kunna ta parkeringsplatsen där borta, men vi kommer ner för snabbt. Som sagt, att landa vertikalt är långt ifrån lika lätt som att starta vertikalt. Egentligen så borde vi faktiskt försöka glida ifrån just den här parkeringsplatsen. Och ja, vi försöker gå runt helt enkelt. Vi vinklar upp våra utblås och så försöker vi gå runt och landa på en lite mer öppen och plan yta. Så, då verkar vi ligga bra i balans för att hovra. Hovra med Harriern är för övrigt någonting man aldrig ska göra. Aldrig. Verkligen aldrig. Det slösar bränsle och det finns ingen logisk poäng med det. Så, då är planet på marken. Visserligen inte riktigt där vi först startade, men ändå på marken. Som sagt, att landa vertikalt har sina små problem. Och vi kan ju faktiskt pröva bara för det. Nu när jag har visat att jag faktiskt har landat en gång vertikalt, så kan vi ju pröva att faktiskt försöka återta vår plats borta hos örlogsfartygen. Det är en mycket snävare form av parkering och jag har ingen tvekan om att jag någonstans på vägen antagligen kommer misslyckas med den. Men vi kan väl pröva. Jag menar, lite vertikal flygning med Harriern i ett tätpackat industriområde har väl ingen dött av. Förutom att vi börjar lida lite lågt på bränsle, men för någonting som verkligen lite på bränslet så är det just det här. Jag menar, man ligger på väldigt onödigt hög gas med synnerligen låg fart.
Som sagt, jag tycker om Harrier. Jag gör faktiskt det. Det är en unik liten fågel och såna här tillfällen är väl egentligen en av de sakerna som gör den så pass unik. Lite längre fram bara. Alltså det finns... Man blir alltid lockad av att behandla Harrier lite som en helikopter. Att bara, ja men allt man behöver göra är att ta nosen neråt för att komma lite framåt. Ja, fast inte riktigt så det funkar. Och det är inte så man ska flyga Harrier vertikalt. Det finns en del av mig som hade velat demonstrera varför man inte hovrar och skjuter samtidigt, men jag tror faktiskt ärligt talat att ni förstår det om ni tittar på det här. Så, då ska vi sätta markpersonalens liv är i fara, kan jag bara säga. Det där är ett skadat flygplan. Vi lyckades rätta upp det i alla fall, men det var långt ifrån en fläckfri landning. Men vi lyckades att inte ha ihjäl markpersonalen i alla fall. Jag ser det som en absolut vinst. Japp, det får helt enkelt rycka så. Vi stänger ner motorn och öppnar huven och avslutar detta uppdrag i AV-8B Harrier. Generator.